Det fanns en by, Teochak, som var isolerad och hade inte fått några livsmedel på över en månad. Och så fort Röda Korset skulle köra förnödenheter dit så blev de beskjutna. Och då erbjöd vi oss att där fixar vi. Och sen meddelade vi då att nu kommer vi köra. Då sa de okej då. Men de var alldeles uppenbart att de inte gillade det. Men för att säkerställa eller öka säkerheten så bestämdes för att vi skulle vara beredda att skjuta rök. The practical range of the FFV 469B smoke round is more than 1000 meters. Från början ville man ha ett 75 mm eldrör där GAG var ett rent understödssystem. Men det gick inte att få tag på några sådana eldrör, utan det man hade det var ett gammalt fästningskanon från 1800-talet i 84 mm och det fick man ta. Och det har väl på sikt visat sig att den här var en bra lösning. This well-known Carl-Gustaf anti-tank system, for instance, can put any known tank or armored car out of action. Den levererar den verkan operatören vill ha. Han löser uppgiften. Samtidigt så är det tillräckligt lätt och robust för att hanteras i stridsmiljön. Det som kännetecknar Carl-Gustaf är ju flexibilitet framför allt. Du har en ammunitionsportfölj som kan adressera väldigt många olika typer av mål från ett och samma system. Ja, när vi kom till det här känsligaste stället, då hade ju pansarbandvagnarna tagit högsta fart för att bli så svåra mål som möjligt. Och granatgevären placerades ut och då väntar den här med spänning, skjuter de eller skjuter de inte? Vi visste avståndet där var motparten hade sina ställningar. För det låg bortom den gräns man enligt våra regler sköt rök på. Då fick jag ett samtal, faktiskt ett akutsamtal därifrån. Så att per telefon så fick de reda på ifrån oss. Använd lysskalan faktiskt, sa vi. Den som man skjuter lysgranat, så ska det komma någorlunda bra. Och det visade sig vara kloka förberedelser för att de sköt ju och då sköt vi rök. Och det kändes bra att ha Carl-Gustaf med då. Det är ett rekylfritt vapen och ett räfflat eldrör. Ja. Det gör det att det får mycket mindre störningar och mycket större precision i banan. Och det funkade klockrent. Man kan säga så här att det var uppskattat, minst sagt, att komma med käk efter de här månaderna av avspärrning. Carl-Gustaf har haft en fantastisk historik och en fantastisk karriär så här långt. Och de utvecklingssteg vi har tagit nu de senare åren så har vi bäddat för en oerhört god framtid även framöver.